Två frågor som många ställer sig är varför man ska köpa ekologiskt, men också varför det är dyrare. Mm, det här och många andra frågor det ska vi reda ut nu tillsammans med Ulf Mansrud som är vd för Matpriskollen. Välkommen. Tack så mycket. Det känns som att för ett tag sedan, inte allt för länge sedan, så var det ju väldigt många som ville och gjorde, köpte ekologiska produkter. Och nu har ju mycket skett i ekonomin, inte minst. Varför är det viktigt att fortfarande handla ekologiskt om man kan? Alla gör ju sina egna val, men jag tycker att det är... Alltså, du slipper bekämpningsmedel. Det... Du slipper det för dig själv, och för mm. dina barn och för de som jobbar på plantage. Till exempel. Och sen så har du ju då en ökad biologisk mångfald. Mm. Du har kanske en smak som du upplever som blir starkare för att det får växa naturligt i jorden och inte med vätska. Så att det, det finns, och sen finns det en massa fördelar i det hela, och mm. bättre djurhållning. Och sådana saker. Så det, det finns, bara man börjar titta på det så är det väldigt mycket fördelar. Hur, hur ser det ut bland konsumenterna? försäljningen? Ja, det är ju så att då tittar vi på den här bilden här. Ekomatens andel i svensk handel. Mm. Vi är liksom ett, har varit ett föregångsland, ska vi titta på strax, men det kom en, en riktig boom här runt 2012, 13, 14, 15, 16, 17 och då stannade Då var vi uppe på nästan 8 procent av det vi lägger på livsmedel var då på ekologiska produkter. Mm. Mm. Och sedan dess har det gått neråt och det här är ju, då hände någonting. Och Det som hände då det var egentligen att då började Ica och då hängde de andra på att börja prata svenskt istället. Mm. Ja, svenskt är lättare att kommunicera och då kan man inte ha två saker igång samtidigt. Och dessutom kom det vegetariska produkter, att vi ska äta det istället, det ska vara vego. Och då kan man inte hålla det igång samtidigt och då har det börjat fejda ut bara. Det handlar ju om ett fokus och det är därför jag tar upp den här mm. frågan. Och det ser man också på, vi registrerar ju alla kampanjer i butikerna. Och Det hänger ju exakt ihop med försäljningen. Du ser 2014, 15, 16, 17 och Sen går det neråt för att kampanjer driver försäljning i butiker. Det man ställer fram det är det vi köper. Så det kanske egentligen inte var priset då så mycket utan konkurrens från andra ja, varor? Ja, just det, ni tappar fokus mm. precis samtidigt. Och det, har, det har inte varit en prisfråga alltid, det tror jag inte. Men om du dessutom då ställer fram andra varor i kundvarvet så är det klart att då, då tappar en försäljning. Och Det ser mm. vi tydligt där. Men internationellt så är, jag bara det, så är ju Sverige ett föregångsland vad gäller ekologisk produktion och konsumtion och hur mycket vi konsumerar. Den här bilden visar det då i euro, hur mycket vi då lägger på det. Och Sverige är ungefär då 250 euro per person och år, medan då Schweiz, Danmark, Luxemburg och Österrike. Mm. Och Den här topplistan här, det är också de länderna som har, tjänar mest. Alltså man tjänar mest pengar och då har man också råd att lägga mer. Men vi ligger alltså i topp i, i världen och sen andelen ekologisk jordbruksmark i procent, så har vi då ungefär 20 procent. Det farliga här bara är att när försäljningen går ner, mm. det är inte så att du kan bara börja ställa om och köra ekologiskt. Det ska certifieras. Det tar tre år för att få gården eller, eller jorden godkänd. Och det, det har vi hört många vittnesmål om här i den här ja. ekonomiska krisen, att det är många som faktiskt inte klarar av det, gjort den här omställningen. Nej, just det, de har gjort omställningen och sen så, står vi och sl så ja. slutar vi köpa och då helt plötsligt så måste de lägga ner det och det är det, som, det är det som upprör mig lite. För att har man nu gjort den här satsningen så måste vi ju kunna se till att efterfrågan kommer. Mm. Mm. Jag ska strax förklara varför det är viktigt, men här är vi nu nere på Alltså det är ju då 20 procent ungefär, men nu talar mycket för att vi går neråt 18, 16 procent av jordbruksarealen och den är inte så lätt att bara få tillbaka. EU har ett mål på 25 procent. Vi hade ett mål på 30 i Sverige, men de har tagit bort nu. Mm. Ja, det, du, ja, man pratar om handlingsplan och sånt där ibland. Och hur viktigt är det? och Hur bygger man upp en sån? Nej, men om man ska skapa en förändring på något sätt så måste man ju veta vad är målet med det mm. och, och vart, vill vi, vart vill vi ta oss? Och då finns det något som heter hållbar livsmedelskedja. Och när jag fick höra om det här så är det jättespännande. För att det är några stycken som är med, men det är inte vilka som helst. Utan om man tittar längst ner här så säger ett gäng, och det är till exempel då Axfood som äger Hemköp Willys mm. Tempo och så har du Ica. Och så har du Coop, helt plötsligt har vi 90 procent av alla butiker det är i utbudet. De är ju med där, så de kan ju bestämma vad som ska finnas där. Och sen har vi då de stora, väldigt många av de stora producenterna. Så det var 15 stycken som sattes ihop 2015 och sa det att vi ska jobba för att nå en avsevärt mer hållbar livsmedelsproduktion och konsumtion i Sverige, för det kan vi påverka. Vi ska gå först, sa de. Det är jättefina ord. Det är fantastiskt. Exakt. Ja. Och det här sa man 2015 ja. och nu står vi vid 2023 och vi ser ut för. Och det är då jag blir lite så här rebellisk. Mm. Man har lovat saker. Man har lovat att man ska öka takten i omställningen till en mer hållbar livsmedelsproduktion och konsumtion. Det innebär till exempel att man ska sänka CO2-utsläppen med 30 procent. Det är ett konkret mål. Allt det här bygger sedan på vetenskap. Alltså de här företagen och deras avdelningar och personer som jobbar med extremt kunniga och jobbar ju med fakta så mycket de någonsin kan. Men de sitter ju tillsammans nu för bäst praxis. och det är det som gör det här extra spännande. Så det är inte bara satt tyckande i det, men då ökar man i takten. här. Men dessutom ska man då öka biologiska mångfalden och sen är det också. Det finns andra saker, men just i den biologiska mångfalden, det är där ekologiskt det är så viktigt mm. och då kan de säga om nu, då, kan de göra på två sätt. Det ena är att du kan öka försäljningen och öka sortimentet av det som är bra. Mycket Kravmärkt, mycket ekologiskt, EU-märkt. Där det är certifierade produkter. Och sen tar du bort från hyllor, du, du minskar försäljningen och fokuset på det som då är dåligt. Samma med mycket konstgödsel och andra saker. Och Det kan också vara så att det är konstgödsel importeras Så det blir mera svenskt av det. Så det är de parametrarna de tänker styra det med och det tycker jag är jättebra. Och så ska man öka ansvarstagandet, det vill säga de har signat det här nu, alla 15 vdarna. Det hade de inte gjort förr, men nu har de gjort det okay. i somras. Och då, då kan de... man kanske se nån ja, skillnad? Det. Ja. Men då säger de också att vi är bara 15 stycken, resten får gärna hänga på här och det är därför vi ska öka transparensen så alla fakta, all forskning, allting som vi vet, det ska vi också mm. väldigt mycket av ska vi ha tillgängligt. Mm. Men blir det inte plånboken som styr här till slut ändå? Jo, ja, det, det är ju det. Och om de nu tror att vi har ökat senaste fyra åren, då minskar med 40 kampanjerna. Mm. Och det bästa sättet de ska se till nu att vi kan köpa det är att göra tillgängliggörare med alltså kampanjer och så pris. Ja, för det är det är, väl det stora det är ja. väldigt, väldigt stor skillnad. Ja. Och samtidigt men när priserna har gått upp och många upplever också att det är väldigt dyrt. Ja. Jag frågade här ute precis innan också, va, om du handlar ekonomiskt så att, och då sa det att nej, jag gör, jag gör mindre och mindre för att det har blivit för dyrt. Mm. Och Det är det som upprör mig lite, för att det är så att det är okej. Okay. Bonden måste få mer ja. betalt för att det, det, är, det kräver mer arealer och det är lite dyrare att hålla djuren och ge dem bättre betesmark. Och så. Men den är en, en del av det. Mm. Det får ju då inte läggas på en massa saker, för då kommer ju inte omställningen. Om man då kan säga att det är vettigt att det ligger lite dyrare, men inte hur mycket som helst. Den kostar ju 50 öre mer per liter in till bonden, om man är ekologisk. Får betalt det av, av Arla. betalt det Och sen då, den här 1,5 liter blev 1,85 ut. Jag vet inte vart pengarna tar vägen däremellan. Och det är samma sak då på gurka, 6 kronor dyrare för ekologisk än en vanlig. Äpplen, 8 spänn dyrare. Nu har vi tagit snittpriser då på, på de stora kedjorna. Då. Men bananer. Varför ska man ha det ens? Kan mm. jag tycka. När det fann, vi var på väg över till ekologiskt. Nu heter de konventionella, det vill säga att de är besprutade, ordentligt besprutade. Så det handlar liksom inte om att producenterna ska få mindre, utan det är liksom pengar som försvinner? där. Producenterna måste egentligen ja. nästan få mera, men då Exakt. måste man ju ställa om så att det är okej okay att de tjänar pengar i dagligvaruhandeln. Mm. Men de ska inte tjäna fler kronor på en ekologisk gurka än, än på en, en, en eh, konventionell, då, en besprutad. Mm. Den är billigare in, den ekologiska kommer bli lite dyrare ut, men det får inte bli procentpåslag, för det är de som är det negativa. Hur menar du då? Så Nej, så att det, det... <laughs> för att branschen fungerar så att det börjar med ett pris och sen lägger nästa på och nästa på och nästa på, till sist lägger momsen på. Så att Är det lite dyrare in från början, så blir det väldigt mycket dyrare sen. för för att du har kanske fasta påslag för en viss kategori. Här ska vi lägga på 25 procent. Mm. Ja, har du börjat med 5 mm. kronor in istället för 3 in så blir det tårta på tårta. Det blir mycket dyrare. Ja, men hur, hur kan konsumenter då påverka det här? på något sätt? Nej, men det är klart att man ska reagera. Tar du ett smörpaket 500 gram från Arla, där, då kostar det 16,75 mera för att det är ekologiskt på Ica, än mm. att det är konventionellt 72 spänn. Nej, men det är klart jag inte väljer det idag. Men då ska jag ju säga till handlaren. Då, hallå, du ska ju inte tjäna fler kronor på det här paketet än du gör på den vanliga. Mm. Jag hoppas att du inte gör det. Det tycker jag man ska säga och sen ska man se till att då, när jag kan så väljer jag det. Just Det för mm. det är väl tydligt att undersöka att det är handlarna som tjänar och inte producenterna. Ja, för alltså, själv, de höga, den de första höga det är någonstans i kedjan, det kan ju vara att en producent också prissätter mm. det lite högre. Men det är viktigt att man tittar det blir, när de här procenttalen blir för stora, den diffen är för stor ja. när jag väljer mellan höger och vänster. Då, mm funkar inte nu längre med att då köper folk mindre och mindre ekologiskt. Och vi måste bryta det. Det är ju vi som konsumenter som ska göra omställningen. Det är ju för vår egen skull. Mm. Ja, precis. Det är för allas, allas skull. Att det ja, är jag tycker det här är en nej, det, det är springande punkt. Det kommer behövas mer pengar in för bra mat, men då, då gäller det ju att man hjälper oss där ute, Det här hållbar livsmedels, att de hjälper oss att välja rätt. Mm. Just det. Ja, det blir intressant och ja. följa utvecklingen. Stort tack, Ulf! Tack! Ja.